Hej allesammans, nu är adventskalendersäsongen officiellt ordentligt igång. Och idag ska vi öppna L'Oréal Paris, deras adventskalender. Och jag är så himla taggad. Alltså jag har fått den här lite tidigt utav L'Oréal. Den kommer att börja säljas snart. Jag kommer uppdatera reklamlänken här innanför videon när den finns att köpa. Den här kalendern kostar, jag ska säga exakt nu, 1199 kronor. Och den är värd 2932 kronor. Det här var faktiskt en av mina personliga favoriter förra året. Det var lite katastrof med kartongen och så. Den var felvänd och lite så. Men innehållsmässigt så var den sjukt bra förra året. Och jag är så taggad, undrar hur jag ska få upp den här. Åh nej, nu är det här med en sax igen hörni. Eller en pincett eller någon typ av verktyg. Jag är i alla fall sjukt taggad. Oj, nu sätter jag sönder kartongen lite. Men sjukt taggad på att öppna den här. Jag tyckte som sagt att den var väldigt bra förra året. I år har de kört på hela den här lite likt Lumina som jag öppnar, alltså små kartonger. Och tyvärr så kommer jag väl att få lägga den här ner också för att de inte ska åka ut. Ni som såg Luminas adventskalender, ni vet. Men jag är i alla fall så taggad. Så om ni inte har missat det, vilket ni antagligen inte har för att ni är här. Jag heter Margareta, jag brukar öppna så många adventskalendrar. Förut öppnade jag närmare 115 stycken. Och i år kanske antagligen ännu fler. Så att jag hoppas att ni är taggade på den här säsongen. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Lämna jättegärna en kommentar vad du tycker här nedanför. Vad är bra? Vad är dåligt? Är du taggad? Skulle du kunna tänka dig att köpa den? Etc. Och så lovar jag att uppdatera med både på min Instagram exakt när den släpps och givetvis här nere som en reklamlänk. Men som sagt, den är jättefin tycker jag. Så låt oss öppna. Ettan ligger här precis framför mig. Så låt mig öppna den här helt enkelt. L'Oréal är ju ett väldigt, väldigt populärt märke. Så det ska bli jättekul. Det första vi får är deras Revitalift, tror jag att man uttalar serien. Deras Laser Renew Day Cream. Och det är 15 ml. Ska döda de här kartongerna på en gång. Det är 15 ml. Alltså ungefär en halv storlek. Vilket jag tycker är ganska schysst. Det är inte liksom en väldigt liten travel size. Utan en ganska bra storlek. 15 ml kan ni testa riktigt, riktigt länge. Superfin. Alltså jag har inte testat jättemycket från hudvården ifrån L'Oréal. Jag skulle kanske göra det. Vill ni ha typ någon typ av recension på det så gör gärna det. Men de här vet jag, Revitalift-serien är otroligt populär. Så det var ju roligt tycker jag. Lucka nummer två. Den här är större. Lucka nummer två. Okej, vi har fått deras Elvital Dream Length Restoring Shampoo. Och det är, hur stor är du? 90 ml. Jag skulle uppskatta den ungefär till en halvstorlek. Kanske inte riktigt, men typ. Det här är faktiskt en av mina favoritserier inom hår från L'Oréal. Det är en bra, basic, billig shampoo och balsam. Hårmasken i den här är fantastisk. Jag har precis varit i Grekland. Och det var faktiskt den här hårmasken jag hade med mig. Och smälte in i mitt hår varje kväll efter att vi har badat i poolen hela dagen. Svintrevligt och de här luktar så gott. Kul med exitix, lite hår, lite så. Jag hoppas också på en hel del smink. Det vet ju det. Det är det roligaste av allting i kalendrar. När det är mycket smink. Lucka nummer tre. I lucka nummer tre så har vi ett fullstorlek läppstift. Det här är Color Rich Matte i 349 Paris Cherry. Och de här jävla klisterlapparna hörni. Det är typ dödsstöten för någon som har dödsstöten för någon som har byggda naglar. Och jävla vad fin. Det är som en lite mörkare. Ja, luktar precis. Alltså L'Oréals läppstift har en speciell doft som jag tycker är otroligt comforting. Men det är en lite djupare röd färg. I love that. Kul med en full size också i just läppstift tycker jag. Allting är ju roligt att få i början av adventskalendersäsongen. Till slut så kommer jag ha fått 65 stycken röda läppstift. Då är det inte längre lika roligt. Men väldigt fin färg. Jag är ganska säker på att jag äger den här redan faktiskt. Men den är super, super fin. Formulan på Color Rich-serierna är magnifika. Nu ska vi se då vart nummer. Vad var det där då? Var det där fyra? Nej, det var tre. Då ska vi ha nummer fyra. Där är nummer fyra. I mitten utav han. Låt oss se vad det är i den då. Vad är ni mest taggade på för kalender? Jag vill att ni ska lämna er en kommentar om det. Jag vill veta vad liksom, vad är det ert hjärta slår för? Det här är en av deras ögonskuggor som är skitbra. Jag hoppas att jag får en mörkgrön. Den är så jävla fin. Åh.
Vi har fått extra foil shadow. De här är så fina. Och det här är färgen 33 som är en guldig. Alltså den här och läppstiftet ihop. Mm. De här är jättefina. Jag har tidigare, jag vet inte om jag har så jättemånga i min kollektion nu. Jag använder inte så jätteofta singel skuggor utan jag använder gärna paletter. Men de här är svinfina. Finns i massor av färger, både matta och skimriga. Men de här oil eyeshadow är riktigt bra. Jättefin färg. Kul. 5 5 5 5 5 5 5 5. Här har vi nummer 5. Någonting långt, en mascara kanske. Kanske. Ja, åh, den har inte jag testat. Det här är Lash Paradise som ska vara en tydlig dupe på Benefit. Too Faced, deras Better Than Sex mascara. Det här är deras vattenfasta sån här. Och jag har inte testat den vattenfasta. Jag har varit så inne på vattenfasta mascara typ hela sommaren. Jag tycker det är smidigt när man är ute. Det har varit så jädrans varmt ju. Jag svettas mycket, badar mycket. Så kul, jag har inte testat den vattenfasta. Så där vill jag jättegärna höra era åsikter om. Om det är värt att behålla den. Och testa. Riktigt bra hittills. Vi har ändå 3 fullstorlekar. 2 riktigt bra storlekar. So I'm excited about that. Lash Paradise alltså. 5 var det. Då ska vi leta efter nummer 6. Den är också lång här på hörnet. Låt oss se vad som finns. Oh, vi har fått ett till lipstick. Jag tror att jag har ju min lilla hylla här under. Vi har ett till lipstick, men det här är deras Color Rich. Inte de matta utan de vanliga, eller vad man ska säga. Det ser ut att vara en ros. Den heter rosa, menar jag. Den heter Rose Tender. Alltså det här med plast. Herregud, döda mig nu. Kom igen. You got this, Margareta. Oj, vilken rosa. Oh, vilken super baby pink. Återigen, de här luktar så jävla gott. Ja. Det är en väldigt rosa. Jag tror inte att den här är för mig, men jag tror att många skulle gilla den här färgen. Kanske över en lite mörkare läppliner dock, för att jag läppliner, läpppenna. Kanske. Men kul ändå med fullstorlek. Färger är svårt för att det kommer vara så himla olika för oss allihopa vad vi tycker om ju. Men roligt. Lucka nummer 7. I lucka nummer 7 har vi ytterligare ett läppstift. Okej, det här är alltså för läppstiftsälskaren. Det här är Color Rich Matte igen. Och det är Mocha Cheek. Den här är jättefin, den här har jag. Den här hade jag på mig bara precis innan semestern. Jag gjorde en drugstore, eller sån här lite billigare. Helvete. En lite billigare video på TikTok. Och då använde jag precis den här. Det här är en av L'Oreal's finaste färgerna. Det är en ganska neutral. Den blir neutral på mig, men det är en ganska varm nude som är så fin. Sitter jättefint hela dagen, väldigt återfuktande, väldigt nice. Jag gillar och uppskattar mycket att det är mycket fullstorlekar. Missförstå mig inte, det gör jag verkligen. Men om vi redan är på lucka, var det där 7 eller? Jag tror det. 6 till och med. 7. 7 ja. Om vi redan har fått 3 fullstorlekar 7 på lucka nummer 7, då vet vi ju att den här kalendern är för läppstiftsälskaren. Och det tror jag jättemånga skulle tycka om. Jag bara tänker vad ni skulle tycka om. Den här låter också ganska tung. Åh, oljan! Åh, den här är jättebra. Det här är också från L'Vital-serien. Alltså samma som den här. Och det är då oljan som är, den heter Extraordinary Oil. Och den är då till för att mjukgöra, ge glans i håret och så. Svinfin. Och den här luktar, om den här fanns i parfym. Ja, den luktar så gott. Kul också, bra storlek, 50 ml olja. Den här kommer räcka i så jävla länge, ska jag säga. Kul, kul, kul. Alltså jag fattar inte att vi redan är igång med kalendrarna. Det känns som att jag precis slutade förra året. Lucka nummer 9. I lucka nummer 9 så tror jag att vi har en till av ögonskuggorna. Och i den. Åh, jävla vad fin. Det här är en satinskugga då i de här singelskuggorna. Så de är inte riktigt foil, så här superskimriga. Men de är inte heller matta, utan det är som en mitten. En middle ground liksom. Och den är i färgen 26 Stunner. Jättefin. Typ en rosa. Rosé skulle jag nog kalla den. Jättefin. Jag kanske borde.
alltså vanligtvis brukar jag göra när kalendrarna är slut, typ så här, testa smink från kalendrarna. Men jag kanske borde göra det lite mer regelbundet under tiden vi öppnar kalendrarna, och testa mer saker innan kalendrarna säljer slut. Så vill ni det, så säger ni till, för då gör jag det. Jag satsar ju också väldigt mycket just nu på TikTok och tycker att TikTok är sjukt roligt. Så jag tror att jag kommer testa mycket av det här sminket på TikTok. Så glöm inte bort att följa mig där om ni tycker att typ så här, snabba sminkvideor är roligt också. Vad är det där nu då? 9 eller vad det var? Då kör vi nummer 10. Gud, vi har fått en till full size mascara. Och det är deras Volume Million Lashes. Det här måste vara en av deras absolut bästsäljare. Det är en silikonborste som separerar jättefint, ger jättemycket längd, fokuserar mycket på att varje frans ska få full liksom tjung. Jättefin. Och som sagt, jag vet jättemånga som älskar det här. Jag undrar om inte det här var en av dina första mascaror jag någonsin köpte. Så roligt, så vi har fått en vattenfast full size mascara och en vanlig. Och jag kan säga direkt att jag är chockad över mängden fullstorlekar. Jag har inte tittat på förra årets L'Oreal kalender inför i år. Det brukar jag göra, men den här kom så himla fort. Jag är så himla glad när L'Oreal sa det. Men vi skickar den jättegärna till dig innan lansering. Och så jag har inte hunnit titta på den faktiskt. Men ni kan säkert komma ihåg bättre än vad jag kan, om ni tycker att den är lik förra året. Men jättekul med så mycket full size hittills. Nu har skett på att flyga ifrån oss. Lucka nummer 11 är lite lättare. Vi har, vi har fått deras Brow Artist, deras genomskinliga bryngelé, också i full size. Asså, I really like it. Det står Plump and Set Brow Artist. Jag tror, nej gud förlåt. Det här är ett brow serum, det är inte ett bryngelé. Jag tror inte att jag har testat, eller den här har jag definitivt inte testat. Jag trodde att det var den genomskinliga bryngelén och den har jag inte heller testat. Eller, alltså kanske, men jag använder ju mest vax liksom. Kul, full size brow serum alltså. I don't mind that at all. Vi börjar närma oss. Det här blir ju halvvägs igenom nu då. Gud vad jag snackar hörni. Ni kommer ju dö. Lucka nummer 12. Där har vi balsamet då. Super Detangler. Från Elvital. Så det här är väl då balsamet då, då. Jag gillar ändå att de är upp och ner så att man kan se skillnad på dem lätt. Älskar numera den här typen av storlek på shampoo, balsam och så. Så fort jag åker hemifrån eller du vet någon är här och ska låna något och så. Perfekt storlek. Och de här är inte små. Den här kommer räcka i riktigt, riktigt länge. Så att det värsta som finns är ju alldeles för små travel sizes som inte ens räcker om jag åker bort en vecka liksom. Det kommer definitivt de här att göra. Så det var ju svin nice. Kul, jag gillar verkligen den här serien som sagt. Så det känns ju roligt. Jag tror också att det är den här serien som, det kanske är deras bästsäljare till och med, men jag tror att det är den här serien som kommer funka för väldigt, väldigt mycket olika människor och hårtyper. 12 var det där, 13 är här. Jag är typ lite nervös. Här har vi till lipstick för omväxlingens skull. Superröd har vi fått nu. Den här fick vi definitivt förra året. Det är Scarlett Silhouette. Och det är då deras röda, deras True Blue Toned Red liksom. Ha! Måste dofta på den varje gång, luktar så jävla gott. Fy fan vad fin. Vansinnigt fin. 4 läppstift, 2 matta, 1 satin. Och har det sista? Nej, 3 matta har vi fått. Och 1 satin. Hoppas att vi får, jag önskar att de kunde ta er med Colorish Shine. Det är min favoritformula från L'Oreal. Det är en sån här, typ lite som jag har på mig idag. Glossy, lättpigmenterad historia. Which I like. 14. Har vi en till ögonskugga? Den känns lite tjockare kanske. Vi ska se. Jag gillar att de har lagt in en bra. Vi har fått ett blush. Vi har fått Le Blush. Det här är Rosewood. Den här äger jag definitivt. Jättefina satinblush. De är inte direkt skimriga. Inte direkt matta. Jättefina. Finns inte i supermånga färger i Sverige. 5 kanske om jag gissar rätt. Superfin färg som jag också tror kommer matcha bra. Kul ytterligare med en full size grej. Det här blir ju en perfekt kalender för någon som vill ha mycket smink till full size. Och jättebra för att köpa också, ni vet att jag älskar det, och bryta upp typ till om ni har flera barn och gör typ en adventskalender själva och sånt. Vill typ mixa runt det, svinbra. 15 är det dags för då. Och i luckan nummer 15 har vi fått en eyeliner. De här är ganska nya.
Jag fick dem här i PR någon gång i våras kanske. Jag tror dock inte att jag har den här färgen. Det här är Infallible Grip Gel Automatic Eyeliner. På ena sidan är det som en liten smudger som du kan smeta ut eyelinern med. Och sen är det då en uppskruvningsbar gelpenna. Superfina. Jag har använt den svarta och den beige ganska mycket faktiskt. Kul färg också. Infallible Grip. Det står att den ska hålla upp till 36 timmar. Det har inte jag testat, men jag kanske borde. Super nice. Another full size. I like that for us. 16 eller? Jag tror att det är dags för 16. Där har vi en liten mask. Åh, de här är också relativt nya. Vad roligt att de tar med så mycket nyheter. Det här är från deras Revitalift igen. Samma som krämen vi fick i första luckan. Det är deras Hyaluronic Acid Cooling Eye Serum Mask. Och det är alltså såna här, alltså det ser ut typ som en superhjältemask om man tänker. Som ska återfukta hela ögonområdet. Super nice, really fun. Låt oss se, det där var ju 16, jag skulle lägga bort den där så att jag inte blir arg sen då. 17 är det dags för då. I 17 så har vi facemasken, alltså sheetmasken i samma serie. Revitalift Filler Instantly Replumps and Smooths Locks in Moisture for 24 hours. Och den här har jag testat så mycket. Den här är jättetrevlig. Super mycket serum, super återfuktande. Lägg på en fet kräm efteråt så att ni verkligen låser in allt det här anti-aging återfuktande grej, så är det här en svinetrevlig sheetmask. Väldigt rolig utfyllnad faktiskt. Alltså de måste ju ha några luckor som inte är full size liksom, annars skulle de inte kunna göra någon vinst på de här kalendrarna. Svinfin. Gud, jag tycker jag är ju jätteimponerad av den här hittills, måste jag säga. Alltså verkligen. 18, det var ju den som jag råkade ta lite sönder förut. I 18 så har jag en, gud jag trodde att det var, holy fudge, jag trodde att det var en foundation. Nu tänkte jag, nu har L'Oreal rökt någonting när de gjorde den här. Det här är deras Infallible Super Grip Primer som är för combination to oily skin. Så det här är en greppande primer som också ska hålla bort oljor. Och det är inte min grej, ni vet att jag är väldigt torr om ni har följt med någonting tidigare. Men jag har hört bra saker, men jag kan inte uttala mig om det är bra, hur bra den är. Men det är 35 ml, en fullstorlek, så rolig grej med primer också. Så, I like that, just not for me, men allt kan inte vara för en liksom. 19 är vi dags för. Och där har vi en typ av penna, en liten har vi fått. Det är deras Le Corps Superliner. Det är deras traditionella svarta träkajal. De här är bra liksom, basic, bra, sitter fint. Ingenting superspeciellt, men bra liksom. Svarta eyeliners kommer man ju också drunkna i efter den här kalendersäsongen, ska jag säga. Vi har 5 stycken luckor kvar, jag hoppar på 20. Det är också någon typ av, oh, den här är ny för mig. Gud vad roligt, det här är deras Perfect Slim Superliner Full Size Flytande Eyeliner. Det här är alltså inte en kajalpenna eller gelpenna, utan en sån flytande eyeliner, alltså en sån här liksom. Jag vill inte bryta dem för att jag måste, då kommer de mina bli dåliga innan jag hinner testa dem och så i höst liksom. Men den här har jag aldrig testat innan, det är Perfect Slim. Och den här borde ju också vara ganska ny, fan jag vill se hur den ser ut. Oh, den ser fin ut, det är en fälttipp om det spelar roll för er. Gud, den måste jag absolut testa, gud vad roligt. Lucka nummer 21 hörni, här har vi också en penna, vi har en lip liner som också är ny för mig. Det här är deras Colorish Le Lip Liner och vi har fått den i färgen Red Passion, som jag gissar kommer matcha det riktigt röda läppstiftet bra. Gud vad spännande, den här ska jag också absolut testa. Så roligt, Colorish Lip Pen. Alla de här sakerna, typ pennorna, får ni jättegärna skriva vilket ni helst tycker att jag ska testa. Jag kan inte spara allting från alla kalendrar, men vilken är liksom, vilken vill ni helst se? Och är det många så får jag göra en dedikerad L'Oreal video, men very excited. 22 har vi här uppe. I 22 så har vi återigen någonting i kartong. Oj, okej, nu måste jag hoppa upp här, scooch up. Det här är full size igen, oh my god. Det är deras Lash Paradise Mascara Primer. Jag tror att vi fick en primer i förra året också. Så roligt, det är alltså en vit primer som du ska ha, eller jag gissar att den är vit, jag bara gissade det. Det brukar vara så, jo. Med jojoba oil och vitamin jojoba, säger man förresten, ni brukar bli så jävla arga. Som man har det under mascaran för att ge som ett extra boost. That's really nice. Lucka nummer 23, näst sista luckan för den här adventskalendern. En till mascara och det är eran favorit. Fy
fan vad ni älskar den här. Det är telescopic mascara, det här är liksom the OG. När jag är född 93, när jag gick på högstadiet och gymnasiet, om du inte använde den här, då var det så ute. Det här var liksom the jam. Och det är jättekul, full size igen. Alltså majoriteten av de här produkterna är i full storlek och det gör mig så jävla glad. My god, alltså verkligen så glad. Jag är redan såld på den här, jag behöver inte ens öppna den sista luckan. Vi skiter i det eller? Nej men alltså, jag behöver typ inte ens öppna den. Jag är helt övertygad om att jag kommer tycka om den här kalendern. Det här är en highlighter, eller ett rouge tror jag. Bronzer, no! No, jag hatar, ni var så nära L'Oreal. Bronzer är inte jättebra för det kommer inte funka för så många liksom. Det här är i alla fall deras Bronze to Paradise i Back to Bronze. Den ser ganska ljus ut, kanske lite mörk för mig då. Kanske skulle funka nu när jag är lite solbränd. Men fan också, det var så ändå inkluderande. Läppgrejer, ögongrejer, sånt som funkar för alla, lite hår, lite så. Men det är ändå bra. Det är en fullständig bronzer i slutet. Förhoppningsvis så kan ni använda det på något sätt liksom. Som ögonskugga, ja, ni fattar. Superkul. Alltså jag tyckte att det var en jättebra kalender. Det här kommer definitivt bli en rekommendation för mig. Jag säger absolut, gillar ni L'Oreal, vill ha mycket smink, då är det här en jättebra kalender. Det är väldigt, väldigt, väldigt få kalendrar genom åren där vi får så här mycket fullstorlekssmink i en och samma kalender. Så superroligt verkligen. Jättebra jobbat L'Oreal. Jag länkar den när den finns att köpa givetvis. Glöm inte bort att prenumerera här nedanför om ni är sugna på att få se fler kalendrar. Ta reda på vilka som ni tycker är bäst och mest värt för pengarna. Tack för att ni kikade på dagens video. Ha det bra, så syns vi igen i min nästa video.